looking, picking when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive her when I kiss her. If you want some melody, just let me know. Ja, vi är i mitten av veckan, det är onsdag. Jag lägger här utslagen hela eftermiddagen nu på soffan. Jag körde ett intervallpass på assaultbiken igen. Ett sånt där mördarpass för att lära kroppen att träna mycket mjölksyra, eller lära kroppen att arbeta under mycket mjölksyra. La upp en bild på Instagram där mätaren visar 21,3 i laktat då. Alltså det är ett värde som mäter hur mycket mjölksyra man har i blodet då. Så det är det högsta jag någonsin har noterat i alla fall. Vad jag vet om. Sen om man har haft högre eller inte, det är ju svårt att svara på. Men ja, man kan ju säga att jag har fruktansvärt stum i alla fall. Och det visar ju med han också tydligen. Så att passet kändes på. Så nu blir det till att försöka återhämta sig här lite innan jag ska ut på rullskidor klassiskt då. Och imorgon har jag vila. Jag har tränat på bra ända sedan förra veckan och ja, känner att det är dags att slänga in en vilodag. Så blir det träning fredag, lördag, söndag och på måndag får vi till Bruksvallarna på läger. Äntligen klar. Nu var det tungt på eftermiddagen. Halvseg, så det vart bara ett vanligt distanspass. Kryddade inte till det med någonting, utan jag bara körde lugnt. Varken impulser eller någonting, utan det var bara ett rent och fint, lugnt distanspass då. Så det är skönt att ha sådana pass också ibland. Nu börjar det bli mörkt på kvällarna. Nu behöver man verkligen reflexväst om man är ute på landsvägen, men nu höll jag mig på banan. Nu har Emil tränat längre än mig. Jag sa att du har tränat längre än mig idag. Ja, så har jag. Eller ja, nu på eftermiddagen. Jag vill kuta sent, eller kuta segt. Ja, det beror ju på hur man ser, men jag var bara ute en halv, ja. Alltså, Du då? jag vet inte, jag har inte klockat än. Don't know. Fan. Det var varmt. Ja. Varmt, ja. Ja. Man tror inte att det är höst. Om man tittar på temperaturen alltså. Har jag choklad på skärmen, eller vad har jag? Ja, skitsamma. Syns imorgon. Är det fokus? Fullt med godis i mun. Nej, vi hade tråkigt idag. Det är ju vilodag för mig och Emil är ledig, så vi ska på Storhångna och käka lunch, tänkte vi. Ut och kika lite bara, titta lite. Det är vad vi tänker göra nu på förmiddagen. Vi hade inget bättre för oss helt enkelt, så att ni får hänga med upp till Storhångna idag. Fint den här årstiden. Potatis och kotlettrad med svampsås. Mumma. Mätt och belåten. Gött. Det var supergott. Det var det verkligen. Jag och, även om jag inte ens åt upp sista biten. Det kan jag leva med. Det kan du leva med. Jaha, vad ska vi göra nu då? Jag vet inte. Handla mat. Handla mat. Ja. Rastlös. Du kan få ta en tur på fjäll om du vill. Nej, jag är i vilodag. Bilkoppen. Det är bara dyrt. Det blir dyrt. Det blir alltid. Det är handla eller köpa grejer. Det är det man gör när man har tråkigt. Och inget av dem blir bra i slutändan. Jo, då blir man väl glad, eller? Kortvarigt, ja. Ja. Sen är det ju slut. Det är
är för roliga. God morgon. Ja, igår hände det inte så mycket mer efter vi kom hem från Storhogna. Nu hade varit där och ätit då. Jag var bara hemma och tog det lugnt och spelade Fortnite. Så det var inte så mycket mer att visa därifrån den dagen. Så vi hoppade direkt nu till fredag då. Återigen i träning. Ska ut och skata en lite längre tur idag då. Så att jag måste slippa stavspetsarna. Och det har ju inte varit så mycket träningsklipp nu i den här vloggen, men det ska vi förbättra på. Så ni ska få hänga med på lite mer träningsturer nu i helgen då. Men ja, det finns ju inte så jättemycket intressant att visa nu på vanliga distanspass då. Men jag ska göra mitt bästa för att filma lite intressanta saker. Så vi ska sätta igång. Slipa stavspetsar först och sen köra igång. Ah! Jag hörde han komma och kasta mig ut i spåret och gömde mig. Vart du rädd? Ja. Då är jag klar med passet för idag. Nej, inte för idag. Förmiddagspasset är jag klar med. Och var lite fokus på impulser. Har kört lite impulser i varierad terräng. Några är uppför när man startar på 2ans växel och sen tränar övergången till 3an och sen lite man. Fick lite stryk där ett tag, men ja, men det är bra att slänga in lite impulser bland de där distanspassen som man inte bara åker och petar i 240 som det blev nu då jag har kört. Så att nu har man ju fått in lite snabbhetsträning också. Enkelt att slänga in. Och det var ju inga långa impulser, det var runt 10-15 sekunders impulser. Vad hände? Nu är det kiss i fulla lägenheten. Hur fan vad äckligt. Alltså kolla! Jag såg gå kissa så hoppar katten ner i toan. Alltså nej. Vi måste ju duscha. Jo! Det är inte kiss. Han slickar ju på oss. Hur fan vad äckligt. Du får duscha av han. Stäng hoppar ner i toan? Stäng dörren där, stäng dörren. Okej. Jag stod här och kissade så kom han och hoppade ner. Till att rengöra han sig. Ja, det är väl klart som fan hade jag gjort om jag hade hoppat ner en toa full med kiss. Vad skulle jag dit och göra? Vilket projekt det här blev då? Alltså det är min. Vad brydd av det. Det är sjukaste sätt. Han kommer och så hoppar bara rätt ner. Alltså shit. Ja. Ja, förlåt men det här kommer inte du gilla. Hörru. Alltså jag tycker synd om han. Okej. Men alltså ska du tvåla in? Alltså Jens. Hallå, hur ska vi göra? Min lilla pluppis. Ta hit han så får jag fått bada. Ja men nu har vi ju halva lägenheten full av kiss och så vi måste städa. På överallt här. Alltså shit. Katter. Nyfiken. Fan värre än något barn. Han verkar tycka om det i alla fall. Vi tvättar lite mer då. Nej det gör vi inte. Vi har inte en katt som sover i vår säng som luktar kiss. Nej men titta han är alldeles gul. Va? Är han inte alldeles gul här eller inbillad? Lukta på honom då. Luktar det hemskt? Ja, jag vet inte. Ska jag spraya med parfym? Nej, det gör jag inte, han renare. Luktar en kiss? Nej. Får han in med röven eller vad? När man hoppar, hela han var ju ner i toa. Alltså du din min. Här är det kiss. Kiss. Alltså han kutar ju över hela lägenheten.
Var du nöjd nu då? Ja, du sov inte i sängen i natt i alla fall. Usch! Bra, det tvättade hela dagen. Ska jag moppa vidare, ja. Och då har vi städat ur lägenheten för lite kiss och vilat lite grann. Så nu ska vi göra oss redo för pass nummer 2, stakmaskin. Ska stå här och dra i 1,5 timme. Och får krydda passet lite extra så att jag inte blir uttråkad, så kör jag så att jag kör var 50 minut, så kör jag lite hårdare och var 50 minut lite lugnare. Inga intervall eller så, utan jag bara ligger på lite extra för att trycka på. Kanske att jag även slänger in någon stakimpuls här också då. Det är ganska mörkt här inne just nu, men jag lär väl ska öppna den här porten sen så att det inte svettas bort. Då var vi klar då. 1,30, 21 500 meter. Jag gjorde så att jag körde lite olika motstånd på maskinen. Körde på 6an, 10an och 8an. Mestadels på 6an och 10an. Ungefär lika mycket där. Och sen gjorde jag så, jag hade pulsband den här gången. Så att jag varierade pulsen helt enkelt. Jag låg mellan runt 130 vissa gånger och sen runt 140-150 några gånger då. Så att jag varierade helt enkelt motståndet och hur hårt jag körde. Så bitvis var det väl lite tuffare än lugn distansträning då. Men jag ville få in lite variation, så att det blev lite roligare att köra, och det är ju, pulsen behöver inte vara konstant hela tiden. Så jag hade en medelpuls på 144. Lite högre än normalt, men det är skönt ibland. Idag är det lördag, jag ska köra andra intervallpasset för den här veckan på detta rullskivband. Ska köra klassiskt, ska skrapa upp ungefär 60 minuter effektiv tid då. Så, eller ungefär, jag ska köra det. 6 gånger 10 minuter ska jag köra. Anledningen till att jag kör på bandet idag, det är ganska effektiv träning då man hela tiden kan köra upp för i 10 minuter. Det finns ju ingen, eller jo, det finns backe som är så lång här, men har ingen skjuts idag, så att då blir det mer effektivt då inne. Plus att jag körde stakning igår på skiergen, så då vill jag vara lite mer skonsam för ryggen då, och inte köra så mycket stakning idag. Risken är att om man kör ute på rullskidbanan, som jag också hade kunnat gjort, så blir det lite mycket stakning, och jag vill låta den återhämta sig lite nu från igår då. För tillfället känner jag ingenting i ryggen. Jag har blivit väldigt bra i den, så att då vill jag ha det så helt enkelt. Jag vill vara snäll mot den nu inför säsongen och se till så att den verkligen är i god skick tills tävlingarna börjar. Eftersom jag har ett band så är det kanonbra helt enkelt att köra med det. Jag har ju ingen som är med och kan filma idag, så det kommer tyvärr inte bli något klipp från det här då. Men jag kan återkomma efter passet och berätta lite mer hur det kändes och vad jag körde helt enkelt. Och så, då är vi klar. Körde alla intervaller diagonal då, så att det kändes på. Det blir tufft till slut när man ligger och matar konstant diagonal i 10 minuter. Så körde 2 minuter vila mellan varje intervall då. Så det blev ett bra pass. Snitt ungefär 175 på varje intervall då, så det var stabilt och fint pass. Kändes bra. Kan man ligga liksom och tänka på teknik också och laborera lite och känna efter liksom hur man kan förbättra tekniken och vad som går lättare och sådär. Vad som funkar bäst för en själv då. Fin dag har det blivit också. Så i eftermiddag ska jag köra lite styrka. Sen ska jag hem till rätan och käka middag hos föräldrarna. Det var jag på schemat idag. Gött med regn. Jag skulle filma efter träningspasset var klart, men det var så mörkt så det vart bara svart. Precis hämtade Emily från jobbet.
Hon vill inte gå hem, det regnar för mycket. I alla fall det har varit 2 timmar klassiskt på eftermiddagen nu då. Och ja, sista träningspasset för den här veckan. Så det får avsluta denna veckas träning som har varit riktigt bra. Och tanken var ju att vi skulle fara till Bruks på måndag då, på läger. Men det blir en dag senare så vi får dit på tisdag då. Eftersom att de skulle få till en slinga till på tisdag. Det vart lite knapert efter det varma vädret som var. Men förhoppningsvis får de till en bra slinga nu tills vi ska dit på läger. Så hela nästa veckas vlogg blir från Bruksvallarna då, där vi kommer vara på läger. Så det får vara allt som sagt. Så gilla videon om ni tycker om den. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni vill fortsätta följa mina vloggar och sådär. Så missar ni inga nya videos som kommer upp då. Vi säger hej då helt enkelt. Syns nästa vecka. Ha det bra. Hej då!